För dig som är tillväxtansvarig på ditt bolag, du har några utmaningar. Jag ska försöka visualisera det här. Genom att rita på den här whiteboarden, du kommer ha några utmaningar inför nästa år. Du kommer ha en massa relationer till bolaget som har en tidslinje på sig. Det kan vara samarbetspartners, kunder, anställda, you name it. Viktiga relationer till bolaget. Titta på de här relationerna och titta på dem på ett sunt, lite krasst sätt. Det kan hjälpa dig att komma vidare. Och vad jag vill poängtera, det är så här. Ni kanske idag, ni tillhör ett bolag. Vi säger att det här är Lisa. Det här är en viktig relation, Lisa. Hon har en tidslinje på så här som vi kallar för januari till december. 12 månader. Och vad är klassiskt med Lisa? Jo, det brukar vara klassiskt att januari, då är vi svinduktiga på att ha kontakt med henne. Det vill säga i början av alla de här relationerna. Vi är jätteduktiga. Här fokuserar vi supermycket. Vi har en massa kontakter med henne. Vad händer sen? Ja, som de flesta. Sen går vi in, vi levererar en produkt och tjänst, bla bla bla. Och sen, vad händer? Jo, sen dröjer det x antal månader. 8 månader, 3 månader, 8 månader, 10 månader. Jag har sett skräckexempel på över 144 månader tills dess att man tar kontakt med kunden igen. Och då är ju frågan, hur stark är den här relationen? Rätt svag. Titta på dina relationer har. De viktigaste kunderna idag. Hur ser den här faktiskt sunt ut? Har ni en kontinuerlig dialog här? Där ni både varvar riktigt bra content. Men också är personliga och engagerade och uppskattar den personen. För att de rekommenderar, för att de är en bra kund, för att de är en bra samarbetspartner eller en anställd. Hur ser det faktiskt ut? För jag har på snart 20 år inom försäljning och senaste 3,5 år att försöka förstå vad är de bästa bolagen gör i den här relationen. Man har en affär men man har också en relation. Vad är det de bästa gör? Och jag kan säga att det finns några enkla saker och det är kontinuitet. Har du en kontinuitet i en relation, då är den oftast stark. Men så ser det oftast inte ut utan man slarvar rätt mycket här. Så gå tillbaka, titta på det här och titta på ett sunt sätt inför nästa år. Titta på relationen, hur ser det faktiskt ut? Här har ni guldgruvorna. För jobbar ni så här kontinuerligt med tät kontakt med de viktigaste, då kommer ni kunna bygga ambassadörer. Det vill vi alla åt, för det är där tillväxten sitter långsiktigt. Lycka till!